Välkomna till Zaplanska Toponica, ja. I hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Här är ute på en promenad med farbror Mika. Här har vi honom. Och här precis ovanför honom har vi byns påbörjarbyggnad. Det ska bli en kyrka så småningom, är klart när pengarna som saknas kommer till. Vi befinner oss uppe på en höjd ovanför Toponica. Och här nedanför ser vi dalen. Väldigt vacker utsikt. Det här är inspelat torsdag den 24 juli år 2014. Klockan är på eftermiddagen typ 14.30. Vi gör ett svep här. Rakt fram ser vi byn Lipovica. Då är Lipovica. Lipovica. Yes. Och sen har vi Lipovica, Brestovac där borta. Kortsan är Doljevac. Just det. Doljevac är tam och inte tog och bryr den. To je prema ništa. Och vi ska ta oss en promenad till aj kanske det idemo sada. Objasni. Idemo prema novo selo Padina se zove mesto. I šta ima tu da se vidi? Pa ima vinogradi, ima votnjaci, ima sve. Okej. Okay. Då stoppar vi här så fortsätter vi lite senare. Klart slut.